Där nere. Ja. Lite nära. Typ där, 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 där. Jag vet inte. Det känns som att vi kommer så nära. Mycket mjukare var det här. Kan jag säga. Det är det. Att det är mjukare, ja. Det ser ni väl. Men... det är en sån här, det är en jord. Det är som en, nästan som en pöl här. Ja. Här är det lerjord. Ni kommer att kunna bygga lätt som är. Ni står ju inför två val, så att säga. Ja. Jobbigt, jobbigt, sten, sten. Ja. Eller en lätt, plats lätt. Som är som jord för att bygga ett hus på. Ja. Jag tänker, om vi gör huset här så kan vi ju ändå sätta dörren här och så att ha ut i hönsgården hitåt. Så ja. Försöka få dem att jobba sig hitåt. Så att, för de ska ju från grisarna. Ja. Om hemma är här eller 20 meter i den riktningen har ingen större betydelse. Nej. Det tror inte jag heller. Det är ju staketet som utgör avgränsningen. Ja. Så nu frågar storbonden om du vågar. Varför skulle ha sagt att det är där? Betyder det att det måste vara där under alla omständigheter? Eller går det att flytta 20 meter? Det är det som är den stora frågan. Vi chansar. Det är ju för hönernas bästa och för att vi ska bygga ett bra hus till dem. Ett stabilt hus, ja. Då kör vi på det. Björn är en man som har väldigt mycket kunskap och har väldigt många goda råd. Framtiden tillhör tänkande människor, eller precis. Hur? Precis. Ja, men precis. Dock så upplever jag att han stundtals talar ner till kvinnor ungefär som att vi är idioter som inte fattar någonting, och det tycker jag inte om. Jocke och jag har ju då klagat över att vi åker på de tunga uppdragen hela tiden. Men den här gången så vill ju Ida då som storbonde alltså statuera exempel och drog ihop ett tjejgäng som tog då så att säga det tunga och tekniskt svåra uppdraget. Så att den här gången blev det lite omvända roller faktiskt. Jämställt. Lite för om vi har en sys idag, det var så roligt att titta. Har de kommit på någon design nu, hur de ska bygga, eller har de fortfarande på att designa? Kommer bygga ett spanisk fyrkant. Det blir det. Kul, så att duktigt, nu svänger vi runt. Grabbarna är skeptiska till vårat bygge med hönshuset. Och det är för att de kan ju det här som ett rinnande vatten och det kan inte vi. Liksom. Och sen tycker jag att det är så jävla tråkigt att man håller på med könsroller. Det är bara människor med olika kön. Sen har man ju olika förutsättningar och har olika grejer i ryggsäcken.